Hej, jag heter Mikael Sjö och är styrelseledamot i ABF Södra Småland. Vi på ABF Södra Småland vill göra en annan värld möjlig genom att erbjuda alla människor en bred kulturverksamhet byggd på principerna om demokrati, solidaritet och jämlikhet. Vi på ABF Södra Småland vill också skapa förutsättningar för valfrihet inom utbildning och kulturliv genom att utveckla våra medlemsorganisationer för uppdrag inom föreningsliv, arbetsliv och samhälle. Genom en fri och frivillig folkbildningsverksamhet vill vi främja en samhällsförändring i överensstämmelse med arbetarrörelsens grundläggande värderingar. Vi på ABF Södra Småland vill göra en annan värld möjlig. Vi vill ge mest till de som har minst. Välkomna till oss på ABF Södra Småland. Hej då!